Jo, idag ska jag plocka upp Nancy Edberg Ibanez. Det var långt in i livet innan hon fick reda på att hennes mamma verkligen lever. Och allt vad det innebär i hennes uppväxt. Ja, vi ska få höra hennes berättelse här. Så häng med! I det här programmet får du vara med på en resa i människors liv. Genom att ta våra gäster och köra en sväng i spännande bilar så söker vi efter vändpunkten och bränslet som får människor att gå de där extra milen. Jag heter Per Åkvist. Det här är I framsätet. Nu kör vi! Nancy, jätteroligt att du ville vara med här i programmet i framsätet. Ja. Och det var jätteframsätt, det måste jag säga. Dig. Vi kunde få plats med din man också. Ja, verkligen. Denna lyxbil heter Cadillac Coupe de Ville från 1960. När den kom ut så var den top of the line. Under huven sitter en 390-motor på nästan 7 liter som då skapar 325 hästkrafter. Och vet du behöver var och en av dem. Du har riktigt mycket plåt och metall att dra framåt. På 60an tonade man ner fenorna som då många känner igen ifrån 59ans modell till en mer stilren och strömlinjeformad kaross. Den är också utrustad med i stort sett all elektrisk utrustning som du hittar i dagens moderna bilar. Ja, faktiskt, trots att det är en sån gammal bil så ger den en riktigt skön åkkomfort. Jag heter Nancy Edberg Ibanez, ursprungligen från Chile. Växte med pappa, men utan mamma. Ett och ett halvt år var jag när mamma lämnade oss. Ja, så du har ingen minne utav? Jag har ingen minne av min mor överhuvudtaget. Ja, på de områdena. Barndomarna var tomma från det. Jag hade en sån tomhet efter att inte bli sedd. Av denna kärlek som en mor kan ge. Oavsett vad pappa gjorde. Han gjorde mycket gott. Han gjorde också fel, men han gjorde mycket gott. Och han kunde inte möta denna tomheten som fanns där. Som jag var i början omedveten om. Mm. Då hade du växt upp hela under dina 17 år där. Och trott att mamma var död. Ja, jag var 17 år gammal när jag fick veta att mamma har inte dött. Utan att hon levde och hon befann sig någonstans i Santiago. Och det var en chock för mig som inte visste om det. Och även min bror också. När jag fick veta att mamma fanns där fick jag börja fantisera. Hur kan hon se ut? Jag hade inte foto på henne överhuvudtaget. Vem liknar hon? Vem liknar jag? Är det pappa eller mamma? Hur var det? Mycket frågor, mycket sånt. Och när jag var 25 år gammal så mötte jag henne. För allra första gången. Och det var ingen fantastisk bemötande. Tyvärr, jag mötte en person som var helt främmande för mig. Hon visade då ingen kärlek, utan det var trevligt. Är det du som är Nancy? Ja, det är jag. Det var helt främmande och väldigt kallt bemötande. Jag hade inga känslor för henne. Wow, inte och det, alls. Inte alls. Och jag känner det, att jag hade inga känslor. Hon var en helt främmande människa för mig. Och det fyllde inte tomrummet? Nej, absolut inte. Det blev inte så. När jag var 28 år gammal flyttade jag till Sverige med min son. Här har jag en ordnade liv.
arbete, uppehållstillstånd, arbetstillstånd och allt det innebär. På 50 året så träffade jag min underbara man Johan, där vi har fått i äktenskapet 2 barn. När jag trodde alltid var verkligen ordnat, alltid var fint, så fortfarande det var något som rörde sig i mig, som jag kände att nej, jag kände mig föraktad i samhället. Samma föraktelse som fanns i Chile, för jag växte utan min mor. Ni hade byggt upp ett liv, ni hade en familj, men det var inte tillräckligt. Det var inte tillräckligt. Ja. Eftersom det var inte tillräckligt så började vi, tyvärr, det blev lite konfrontation i äktenskapet. Okay. Kulturkrocken kom också. Jag kan tänka mig det. Jag är från Sydamerika, andra kultur, van vid det och han är van vid det. Så det blev väldigt lite denna krock. Och i en sammanhang liksom hade vi väldigt tufft. Under den tiden så vi hade lite äktenskapskris. Så blev vi bjudna faktiskt till en pinsförsamling i Märsta. Okay. Av goda vänner. Ja. Och det var fars dag. Okay. Och den dagen predikade denna mannen. Och det var så underbart. Det tog mellan 4 år. Vi var där och besökte då och då. Du gick i kyrkan i 4 år? Ja. Och alla trodde vi redan var frälsta. Ja. Men nej, så var det inte. Jag hade inte bekänt någonting. Jag hade inte fattat att jag behövde bekänna synder. En dag, i och med vi hade mycket kulturkrock och bråk och såna i vår äktenskap, så kom jag en dag väldigt ledsen till söndagsgudstjänst. Där sa jag, Herre, jag orkar inte mer, hjälp mig. Jag ger upp. Så när inbjudan kom till att gå på förbön, så gick jag ner. Och där och då möttes jag av en så underbart kärlek. Jag fick en riktigt underbar upplevelse med den helige ande som jag inte kände till då. Hjärtat bultade. Jag trodde jag skulle få hjärtinfarkt. Jag visste inte vad som hände. Jag befann mig i en sån vacker atmosfär, kärlek. Men också förkrosselse. Hjärtat grät. Från mitt hjärta rann 5 tårar fyllda med sorg, skam, tomhet, all det dåliga jag har gjort själv och allt som har präglat mitt liv. Och ju mer det kom de där tårarna, det lättade på mitt hjärta lite stum. Mm. Och därifrån kommer ett flamma av eld som kommer mot mig och torkar bort alla tårar. Och jag fylls med en sån glädje. En sån glädje. En sån glädje. Så den här tomheten du har pratat om som fanns där hela livet? Det fylldes. Det fylldes det där? Det fylldes där och den är här. Ja, vad härligt. Ja. Det gick en tid och vi i hela familjen började, alltså inom kanske 8-9 månader, kom Gud och tog tag i oss alla. Alltså min man blev frälst, dotter och sonen blev frälst. Vi idag går med Jesus Kristus. Vi har fått frid med Gud. Och idag följer vi honom på allt som han vill vi ska göra. Jag har aldrig sagt till någon, mamma. Aldrig. Den dagen jag fick meddelande från Chile att hon dog. Den dagen kände jag ingenting. Jag bara sa okej, alla måste dö. Jag var redan frälst mina första månader. Men på bibelskolan dagen därpå så står jag i lovsång och prisar Gud. Helt plötsligt kommer från insidan av mig suckar. Jag började gråta och jag tänkte så här, jag blev helt paff. Och sen säger jag ett ord, mamma. Och jag säger, va? Säger jag, mamma? Och mamma? Och mamma? Och jag ropade och grät och ropade, mamma. Ja. Och så kommer Guds ord och säger till mig,
Ja, min dotter. Jag ger dig idag den mor som du inte har haft. Och jag ger det till dig för att du ska sörja henne. Idag ger jag dig din mamma. Och jag grät. Lite som jag gråter nu. Jag grät så mycket att jag gick ut ifrån mötet där eller lovsångens tiden. Och så till min man som kom just då. Min mamma, jag har fått min mamma. Jag fick så mycket kärlek. Och jag förlät henne. Och Gud förlät mig också. Om du kan gå tillbaka i livet till kanske 7-8 år. Och med din erfarenhet som du har idag då. Ge dig själv ett råd som en liten flicka. Vad skulle det vara? Att aldrig ge upp. För Herren har alltid någonting för dig. Oavsett i vilken situation du är i livet så är han med. Om vi tänker situationen, alltså när du nu är en sökare. Du har fått reda på att mamma faktiskt lever. Till människor runt omkring som älskar och bryr sig om dig. Skulle du vilja ge ett råd till dem? Ja, att återupprättelse är bara en steg nära dig. Alltså det är ett litet steg att upprätta. Ja, ja, det är en liten steg för att Herren är med och verkar i alla områden. Så som han verkade i mig i relationen till min mor och gå med mamma. Då kan han verka också till dig och mina kära vänner. Om nu är någon som tittar på det här programmet och säger att jag känner ju igen min berättelse i Nancy. Om du då skulle kunna ge ett gott råd till den människan. Ja. Kära vän, du kan göra så här som jag gjorde, alltså att förlita på Gud och veta att han älskar dig. Att han kan verka verkligen och läka alla dina sår. Och du som lyssnar och tittar på den här programmet, jag vill säga och hälsa till dig att Herren bultar. Och han bultar på en dörr, han knackar på en dörr, den där dörren är ditt hjärta. Om du ömnar dina hjärta till honom så kommer han in. Han kommer där in och fyller varenda rum som finns att fylla i. Han älskade och Gud sände sin son inte för att fördöma dig utan för att rädda dig. Och jag vill leda dig då om en frälsningsbön. Om du vill säga efter mig. Gud, jag tror att du sände din son Jesus Kristus till världen för att rädda mig. Du sände honom för att offra sig för mig. Du sände honom för att dö och återuppstå från de döda. Så vill jag säga dig, kom i mitt hjärta. Förlåt mina synder och tvätta mig i din underbara blod. Och gör mig nytt igen. Skapa i mig något nytt. Och så ber jag att Gud just nu kommer till ditt liv. I Jesu namn, jag välsignar dig. Att du finner vägen. För han heter Jesus Kristus. Han är vägen, sanningen och livet. Amen. När du ber den här lilla enkla bönen, ja då börjar någonting helt nytt i ditt liv. Det är viktigt att du lär känna Gud. Om du inte har en bibel så vill jag ge dig en. Gå online på himlentv7. .se/Jesus. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny och spännande gäst. Häng med!